Hallå igen! Välkomna till en duo-rutan igen, Lennart i garaget. Idag tänkte jag att vi skulle prata lite fjädring. Vi ska börja lite nätt med det här med fjädring. Det är ett enormt kapitel, men vi tar det lite försiktigt och lite till att börja med, som är rätt så bra. Vi ska prata häng idag. Vi ska prata det här självhänget och hur mycket det hänget ska vara. Och grundförutsättning för att det här ska kunna fungera, det är att du har gjort i ordning din hoj på rätt vis. Att du har plockat ner din sving, att du har smort din sving i lagarna och så vidare. Är det en ny hoj så är det inga problem, men är det en hoj som har gått lite grann, så ut med svingen, kolla lagarna. Är lagarna okej? Feta om det. Har du länkage, ska du givetvis smörja det länkaget också. För det här är ingen evighetsmaskin. Fettet och smörjan, den försvinner. Du tvättar ut den. Det går varmt. Det förångas och så vidare. Men om vi förutsätter att allting är i ordning, både på de som har länkage och de som inte har länkage, så gör vi på följande vis när det gäller en enduro-hoj. Du pallar upp den helt enkelt som den är här. Och sen så tar du fram ett jättebra måttband eller någon tumstock eller någonting sånt där. Och så tar du en punkt nere på hjulet någonstans, lämpligast, hjulmotorn. Och så mäter du upp till en kant som du tycker är bra på din motorcykel någonstans. Ljuddämparen, eller du tar det här på sidoplattan här. Och så mäter du det. Och det måttet du får ut där, det memorerar du i huvudet. Sen sätter du ner motorcykeln på marken. Nu krävs det kanske att det är någon som håller den också. Gungar till den lite grann. Och så mäter du igen. Det måttet, den differensen du får ut där, det är det här självhänget. Och det ska alltså vara på en enduro-hoj med länkage cirka 30 mm. På en utan länkage, KTM till exempel, ska du ha 10 till millimeter, alltså 40 mm. Sen kan man ju spela på det här lite grann. Crosshoj 22-25 sådär någonstans. Jag har provat lite grann och känt väl att omkring strax kring 30 är väl ganska så okej. Det är viktigt. Och sen är det ett mått till som du ska göra efter detta. Först är det här självhänget. När den hänger i luften fritt. Och sen när du sätter ner den. Sen tar du på dig allting du har när du kör. Stövlar, kläder, hjälm, handskar, skydd. Allt vad det nu är för någonting. Och så går du upp och sätter dig på motorcykeln. Och sen så mäter du igen. Då får den alltså inte gå ihop mer än 100 mm. Går den ihop mer än 100 mm utifrån detta så kallade självhängsmåttet. Så du har alltså 30 plus 70, det är 100. Går den ihop för mycket, 130, så har du för mjuk fjäder. Går den ihop för lite, så har du för hård fjäder. Så det är ju så, det får du kolla också. Detsamma gäller framfjädringen. Där ska du också ha ett självhäng på det. Som stämmer överens ganska så okej. Med det hänget som du har på bak. Har du för mycket häng, så har du liksom en hoj som går lite som en sån här. Har du för lite häng, så blir det ju liksom lite så här, va? Att den går lite som en lowrider. Så det ska vi också tänka på. Sen kan man ju dribbla. Som jag skulle kanske ha gjort inför det här Sea to Sky-racet 2012 i Turkiet. Jag som är lite kort till benen. Jag har alltså för korta ben förhållande till min överkropp. Så jag
När jag sitter här bak, på bakskärmen och längst bak, så har jag svårt för att paddla med benen. Håkan Ernstsson i klubben, FNCK Malmö, han med sina 1,87, 1,89 och sånt och långa ben, han paddlar ju som världens kille. Så jag skulle alltså sänkt hojen, för jag behöver inte all den här fjäringsvägen när jag kör där. Det ska bara liksom luffa på lite grann. Så jag skulle kanske haft 10 mm till i häng, va? Sänkt det till typ 43, något sånt där. 45 kanske till och med. För att få ner hojen lite grann, för jag är för kort. Men när vi pratar vanliga enduror, 30 plus någonting, 2 mm, 3, något sånt där. Med länkage, om allting är fixat och trixat. Har du inte länkage utan kör typ KTM eller Husaberg, så ska du ha 10 till. Men se också till så att det funkar fram till. Så att det var början till detta. Vi ska gå igenom det här med svingen och sånt längre fram. Men nu har vi alltså grunden. Nu har vi hänget. Och sen ställer du in och nollar all fjädringen ifrån fabriken. Vad som står i manualen för ditt land. Då är det alltså hänget rätt. Fjädern är rätt. Fjädrarna fram är rätt. Och så ställer du in det. Så börjar vi där. Det var detta från garagerutan ikväll. Och de vita handskarna har vi inte behövt idag. Utan vi har kört måttband och så. Så vi hörs igen. Ha det!